Valtus. Valtus. Valle. Så ser dere en lastebil som rød, men når vi passerer ved, så ser de Volkparkstadion i Hamburg, der borte her, fotballstadion. En del jernbanespor inn til sentrum her. Vi ser TV-tårnet på venstre. Elvetunnen er det stadig vedlikehold og jobbing i. Det er en knutepunkt her ved Hamburg. Ja, det to løp som stengt i dag også, i venstre siden til oss. Så dukker vi inn i tunnelen. Området her i Hamburg. Masse konteinerer. Som regel ligger det en båt her ifra blant annet China Shipping eller et av de store eksportlandene til skrot. Det er andre. Det er
Brua, Ramas, Imams, Hamburg, Sentrum. Så folk gick dit och åt och drack någonting. Om ni tittar till höger så har vi en kolonn som ligger i mitten. Så har vi les chambres de bonne. Det var för personalen, det var små små rummar för personalen. Där sa man inte kaffe, så det räcker inte mycket. Även om det är så stort. Och det är här vi har nästan hela konsthistorien som är en egyptisk avdelning. Och det är mest allt kommer från Napoleons tid. Napoleon plus Champollion, en fransk arkeolog som studerade mycket i Egypten och som tog med sig också en konstverk. Och därför är egyptiska avdelningen stor och mycket intressant här i Louvren. Sen så har vi också bland annat romersk och grekisk avdelning. Ja. Sen så finns det möbler och det finns kristall och porslin och olika saker. Bland annat vi har den världsberömda Mona Lisa, La Gioconda från Leonardo da Vinci, hon finns här. Så ni ser till vänster glaspyramiden som byggdes utav en kinesisk-amerikansk arkitekt från Napoleons tid, med Napoleon den första. Så det var början på 1800. Och nu får ni titta också igenom bågen. Då ser vi fortsättningen Tuileriparken
sen så kan ni se obelisken som kommer som är i mitten på Place de la Concorde. Sen så ligger Champs-Élysées Avenue. Och sen har vi den andra stora bågen, L'Arc de Triomphe, också från Napoleonstiden. Så det, denna delen åker vi senare. Den här fästningen var för skydda plats. Men sen efter flera år så var det inte använt så mycket och kungen François Premier han tyckte inte om att bo där, så det var inte, han tyckte att det var inte så bra att behålla den här fästningen. Den var inte bekväm och för lite och för nära all folk som levde här. Så han byggde ännu större, ännu vackrare och det blev bättre. Så det kanske ni får upptäcka i morgon. Två stora teater på platsen. Så har vi le centre Georges Pompidou, kulturellt centret Beaubourg och det här området Les Halles. Les Halles, hallarna, det var marknad förr. Men på 70-talet fick de flytta utanför Paris i Rungis. Så nu är det stor shoppingområde. Renovera hela tiden. Stort arbete med renovering här på Notre Dame. Så här är vi nu i femte arrondissement och vi är mitt i Latinkvarteret. Folk alltid här och det är studentområdet. Ni har gäst här i bussen som studerar på sommaren, var det så? Som byggdes för värdeutställningen 1900. Det var samtidigt man byggde det här järnvägsstationen Arcy som blev museum. Och samtidigt byggde man de två palatsen. Har man där också.
Till vänster ser vi nu den fantastiska invaliddomen som är målad med 8 kilo bladguld. Och det får ni se mycket bladguld imorgon om ni följer. Le Palais de Chaillot, som byggdes också för en världsutställning. Den var 1937 och det användes. Ganske dyrt, det helt utrolig. Volvo har jo solgt med kineser, ja. Butiken är här till höger. Kan gå och komma i mitten av bågen och denna tunnel går man ner i precis här vid Champs-Élysées. Finns det trappor där? Sjunger jag? Så den världsberömda avenyn som ligger mellan Triumfbågen och rakt fram ner till Place de la Concorde. Halsök 2600 människor, bland annat drottningen Marie Antoinette och kungen Ludvig den 16:e, så rakt fram. Så till höger Tuileriparken och Lourdes, till vänster hela perspektiven av Champs-Élysées-avenyn. Framför oss Marieministeriet, till vänster är det ett mycket fint hotell och där är det Prion. Bredvid har vi amerikanska ambassaden och runt platsen har vi 8 statyer. Gucci, Versace, Gucci, Tod, Yves Saint Laurent, Guy Laroche och så vidare. Thank you.
Her ser vi køen. Der har vi inngangen bak der. Ja. Kanske där, ja. Vielleicht. Det står rätt sitt med Sörporet och Nigren till Hjälpå. Vi passerar faktiskt Tysklands äldste by här på högre sida. Det är en gammal romersk by. Och på ett Nigra, själva
arenan som en gång var lika stor som Colosseum nästan är det finns det nästa då jag inne I centrum här. Det ligger den ene vinstua etter den andre restauranten. Det jo det vi har til Eina, altså. Den blir ikke rett opp for det. Sengen. Stella? Stella? Stella?